Zombie Apocalypse. Boom, what's up? Idag så är det fredag. Vissa månader är det heroin, vissa månader är det amfetamin, vissa månader är det LSD. Alltså det är 18 plus här, va? The drug channel, nej. Vi bara kör invägningen. Ja, det gör vi. Så jag vill faktiskt köra invägningen. Let's do the way in. Hon har fått 1,4. Och då vet jag direkt att det är... Det minsta jag vet vad det var förra veckan. Men det är okej. Det är okej. I ain't say nothing. Even if it's bubbling hating me. Nej. Och samma. Så då vänder vi på. Då hon har fått 1,4 och let's roll the day. Yes. Boom, what's up? Välkommen, veckans viktresa, del 2, första efter invägningen. Och nu, wacky, backy, backy. Man får prata lite extra högt för... Jag har köpt nya mickar. Jag har trådlösa, så kan jag ha den här. Måste börja använda. Och jag har ju den också stående. Min fru står bakom det här. Det är inget batteri på kameran. Nej, men två ploppar väl? Allvar, eller är de på dörr? Nej, en. Vad? Nej! Ja, då får jag detta fort. Jag ser inte så. Tjena, tjena. Idag är det då den 4 februari. Dagen så får jag fortsätta. Så det kommer till ni märka. 4 februari. Vikten plus 0,2. Tutt ner 20,6. Och vad har jag att säga om att plusset? Det gör ingenting. Det är nästan så att det är bra, för då kommer jag gå ner. Alltså anledningen till varför jag har gått upp, två teorier. Den ena är att förra fredagen var som lördag, så jag hade två lördagar i rad eftersom vi var på medtalelse. Och sen så tränar jag ju hårt. Och min frus teori är då att jag bygger muskler. Nej. Men vi säger så. Jag mår dunder. Så, det är det viktigaste. Så, varje dag hela veckan, cross trainer. Eftersom jag är så otränad så lägger jag på en minut per pass. Och nu är jag uppe i 23. Jag kör 23 med 20 motstånd. Säger inte jag så mycket kanske, men det är tufft. Men jag gör ingenting halvhjärtat. Utan gör jag någonting så ska det slaktas. Så jag slaktar det. Börjat göra det på morgonen, riktigt nice. Jag gör det på morgonen, sen direkt in i duschen. Och från att ha gått nu i vintertid och har den jättevarmt, till nu efter passet så har jag nästan det på kallt. Var på att man blir så. Men, nej, men det är skönt. Recap om veckan. Hoppas inte fan stör ut om den dör. Då tappar man det. Recap om veckan. Förra fredagen var vi ute, min födelsedagspresent. Så vi var på Pinchos. Alltså, ni som läser min blogg, jag har lagt upp kvittorna där. Ni andra, så är det alltså stamp-e.bloggplatsen.se. Så www.stamp-e.bloggplatsen.se. Om ni vill följa med där. Skriv inte sådär. Efter ni jättemånga år. I alla fall. Gick loss. Sen såg vi Scream. Fantastiskt. Alltså wow. Mästerverk. Lördagen var jag på escape room med mina gamla vänner och en ny vän där, och det var kul. Vi knäckte rummet, boom. Och efteråt så bara käkade vi på ett ställe som hette Munchies. Tyvärr Munchies, nu.
Att till och med pommesarna inte är goda, så puttar jag bara bort. Bojan var okej, men inte så. Alltså, kom igen. Så. Och sen stack vi hem och chillade där. Sen har jag bara liksom tränat och jobbat och så här. Kommer inte på mycket mer än man har gjort egentligen i veckan. Det är liksom så. Det är träna och jobba och chilla med familjen. Och det är så jag gillar det. I like it. Och ätit vanlig mat. Så som jag älskar att göra. Ja, och vad händer nu? Jo, imorgon är det far dagsson med son nummer två, Oden. Så imorgon ska jag och Oden göra en repris för att jag och Thor gjorde. Vi ska bovla. Och sen efteråt så ska vi käka på Max hamburgerrestaurang, för det är Odens önskemål. Och sen ska jag bara hem och umgås med familjen. Och vi ska testa massor med grejer vi ser fram emot. Massa choklad och snacks. Och sen är det Mello. Och jag har taggat Mello i år, så jag är faktiskt riktigt taggad nu sen Mello. Vilket är mycket bättre att tagga och säga någonting än att vara nego. För jag kämpar fortfarande med det här positiva, så gott att vara positivt som möjligt. Så att så är det. Ja, och då nu kommer mitt i, så har jag redan sagt liksom tumma upp, skriv en rolig kommentar, hur har din vecka varit? Ja, lite så bara. Ja. Det är lite roligt nu med andra fler viktresan folk också, så nu är vi ett gäng. Nu blir jag lite stressad för batteriet. Så att nu, men någon annan gång så ska jag tagga in de andra också, som vi börjar bli ett gäng. Så det är lite kul. Så har man lite fler roliga att följa också. Ja, nej. Prenumerera så ni hänger med i resan. Jag såg om precis innan jag stack på jobbet, såg om vecka 3. För man tappar lätt liksom. Man tappar lätt. Så det här. I och med jag har varit jättestor och jag har gått ner till att bli väldigt smal. Jag gick ändå från 180 till 87 kilo. Så man blir lite. Alltså ni som har också det här med beroendeproblematiken rent kring mat och hålla på och jojo med vikten och sånt. Alltså 20 kilo för mig är inte speciellt mycket. Alltså jag har gått ner 20 kilo hur många gånger som helst. Men 20 kilo är väldigt mycket, och 20 kilo är extremt mycket för kroppens inre organ. För hjärtat sånt. Så när jag tittar så bara, jag vägde 20 kilo mer för ett år sedan. Nu är det nog vecka 51 eller 52. Och jag menar, det är jättemycket. Och då har jag ändå haft en del återfall under tiden. Men jag krigar på liksom. Och jag menar, det är jättekul liksom. För jag gör det för att överleva. Det är min drivkraft, det är att inte dö. Det är min drivkraft, det finns inget annat. Det finns inga ytliga skäl och sånt. Jag är jättenöjd med hur jag är och hur jag ser ut och allt sånt. Jag är jättenöjd med det. Det är att inte dö. Samma som om man missbrukar allt annat liksom. Så är det liksom. Det är. Ibland vill man dö. Men jag vill inte dö. Så att därför så är det största drivkraften att inte dö. Det är min morot. Det är inte liksom tagga beach 2022. Jag skiter väl i din jävla strand. Kör vi det upp liksom. Alltså den här självbilden folk har, vad de tror eller inte tror. Och vad man tror att andra tror. Men shit, droppad liksom. Den här självcentrerade rädslan. Snälla någon. Alltså folk skiter i dig. Alltså vänner bryr sig om inte hur du ser ut. Och de andra skiter i dig. De skiter i om du har mycket hår eller lite. Om du ser gammal ut, om du ser ung ut. De skiter i dig. Det är liksom i ditt huvud. Och ju mer du kan droppa sånt. Alltså så. Det är snarare hur du gör dig. När du får de här grejerna för dig. Som får folk att titta. Ja. Det är därför de tittar. För du plötsligt börjar bli helt så. För den här grejerna du har i ditt huvud. Det är det som får folk att titta. För du börjar plötsligt bete dig på ett märkligt sätt. För du tror att folk tror. Folk tror inte. Folk skiter i det. Punkt. Så är det. Ja. Och hade fler folk liksom släppt den här självcentrerade rädslan, så man kunde fokusera på helt andra saker. Däremot en snygg, en färgglada grej och sånt. Men det är ju mer för man ser för att det är färgglatt. Visst, okej, okay. Jag ska inte det. Jag menar, om du väger som man har sett de här som väger 600 kilo, så att du liksom inte kommer in ut genom dörren. Folk tittar. Ja, det är man. Jag pratar om den generella befolkningen. Har du liksom, är du 1,10 lång, du är en dvärg. Ja, folk kommer att titta. Är du enbent, folk kommer att titta. Alltså, så det är omöjligt. Så är det bara, tyvärr. Tatuerar du dig i ansiktet, folk kommer att titta. Så
givetvis. Jag pratar om den här generella befolkningen. Den vanliga, liksom, vi de vanliga som inte är något extremt upp, extremt på något sätt, liksom. Mm. Jag har också sådana dagar, alltså, så, både positivt och negativt. Men de positiva dagarna gör inte så mycket. Och då har, är det då människor i närheten som negar det. Väck med dem, alltså. För de är bara avundsjuka. Ett gott självförtroende, det sticker i ögonen sjukt mycket på sådana som inte har det. Och sådana som har den här självförtroende. Som bara, du ska inte tro det är någonting. Stick med dig, alltså. Stick med dig. Alltså, så att... ditt självförtroende sitter inte i din vikt. Ditt självförtroende sitter inte i längden på ditt hår. Och ditt självförtroende sitter inte i åldern. Den sitter här inne, liksom. Och kan man bara tänka mer så, så utstrålar du en helt annan sak. Mm. Det är därför många ibland inte spelar någon roll utseendemässigt. Och folk kan säga, hur kan den vara där, eller ålder och sånt där. För att det är något annat som är intressant. Det är något annat som är attraktivt. Det utstrålar någonting som är liksom... Så är det. Mm. Boom. Det var vishetet. Men det är så jag har det. Det är så jag tänker. Och jag tror att det är viktigt att... Så jag försöker alltid tänka på det som är det bästa. Det är därför man inte kan... Alltså jag försöker hela tiden tänka så att det är ungefär som att ha en tro. Jag tycker det är jättefint att ha en tro, så ska folk racka ner på det. Men det handlar om avundsjuka. Det är för att de inte vågar tro. Därför att tro är något jättefint. Man behöver inte håna någon som tror. Utan då är det du som har problem om du hånar någon som tror. Och då menar inte jag att du ska gå runt och knacka på dörrar och störa folk att de ska ge dig sina pengar och sånt. Utan bara rent allmänt att tro. Det är liksom, det är jättefint. Jättefint. Och någon som tycker någonting annat, det är fel på dem. Det är fel på dem, det är inte fel på dig som tror, liksom. Och det är också en sån grej som är positiv. Varför ska jag fokusera på negativt? Det är ju helt sinnes ju. Ju mer negativt, ju mer dåligt jag tycker om saker och hur de tänker och hur de är, ju mer speglar det min insida. För att mår jag bra så tycker jag ju generellt sett. Sen finns det vissa saker, ja, som är fundamentalt negativt, och de som känner mig, de känner mig, de vet. Men det baseras på helt andra saker. Men det speglas ändå inte rakt ut. Jag ändå har liksom väldigt mycket respekt för folk oavsett. Alltså fast jag inte tycker om någon, så kan jag ju ändå vara trevlig. Jag kan ändå uppföra mig. Men det finns vissa saker. Det finns vissa fundamentala saker som jag inte tål. Så är det. Och det ligger hos alla. Men det handlar också om på sättet man utför det och hur jag liksom visar det. Jag sitter inte och trollar på nätet. Jag hatar den. Visst, om man har ett samtalsstum med närven kan det komma upp liksom så att vissa saker. Sen släpper man liksom. Mm. Men trolleri och sånt. Bort med negativt. Sen klart man blir snäv. Vi har jättemycket bedragare på jobbet. Jättemycket bedragare. Alltså inte på min arbetsplats utan i e-handeln. Och det är klart det kokar. Och sen släpper jag det liksom. Så kokar jag och så släpper jag det. Så är det. Det är ju så. Ja. Ja, nej. Ja, nu ska jag sätta upp detta. Sen ska jag ta en lång promenad med hunden. Och sen så ska vi äta mat. Och sen tänkte vi kanske sticka till affären och planera morgondagens frukost. Och om ni undrar vad det blir, så blir det rostemackor med scrambled eggs och flingor. För det är det vi är sugna på. Egentligen skulle vi gå loss med pannkakor, men eftersom min kära hustru ska baka äppelkaka så kan man ju stila sig lite. Så bör man liksom inte ha en hög med pannkakor till frukost. Vi kommer att äta gott nog ändå. Så... Ja. Vi tar så här lille grabben, japp. Ja. Nej, det var fantastiskt långt batteri idag. Vad är det, gubben? Den är helt svart. Är den? Bakom. Jaha, men den spelar ändå in. Ja, men då ska ni få se min crosstrainer. Häng med, ni ska få se crosstrainer. I'm min best. Hinner jag? Kanske jag hinner, kanske inte. Kanske jag hinner, kanske inte. Ni ska få se min bäst. Den här köpte jag för några år sedan. Jag ska gå ut med dig sen, tusen. Ja, är det.
My Beast. Det är en sån gym cross trainer. Men det är inte lönt att ha något fattigt. Så den är riktigt, riktigt, riktigt fett är den. Riktigt, riktigt fett. Men jag behöver så stort svängradio. Ni som använder cross-train... Oj, nu hänger handduken. Ni som använder cross-train... Alltså det här med att det inte är rejält. Ni ser, står det nu. Och sen har jag mina pimpedojor. Företagets logga. Men nej, jag har köpt dem själv. Men givetvis Adidas. There's nothing else. Så att, ja, nej. Vi avslutar här. Och önskar en trevlig helg och var redo om er, var redo om alla och fokusera på positivt och negativt. Sprid kärlek istället för negativitet. Peace out. Hej hej. Hej hej.